Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag kör vi Forest och det är avsnitt nummer 2. Det är jag och Skäggfobi som spelar och tanken är att vi ska försöka bygga vidare lite på träkorgen. Vi har väl tänkt att det ska gå någon slags träkorgen längs med våran bas här uppe. Som bara följer hela klippkanten typ. Jag tror det kan bli riktigt häftigt. Jag tror det kan bli coolt att stå här uppe och bara kika ut. Så att vi håller på att samla logs. Eller hur, Skäggfobi? Jajamän. Jag tar med mig vagnen här så vi kan skövla lite. Så jag kan inte fälla dem på vagnen nu. Lättare sagt än gjort. Ja. Men de faller ju oftast det hållet du tittar åt. Säger jag och nästan fäller det på den. Det är bättre än Nino igår som fällde trädet på mig i alla fall. Ja, just det. Jag ska göra en liten campfire här och laga lite mat. Det är ju inte heller någon dum idé. Jag har ju för sig massa choklad på mig fortfarande så. Du, det hade jag också. I'm good to go for now. Växer trädet tillbaka förresten? Jag vet inte. För där vi högg igår. Ja. Där ser det ut att komma nya träd. Ja, det har det. Jag tittade bort där lite innan, men det är ju fortfarande skövlat hela. Ja. Jag ser typ ett, två nya träd. Alltså jag måste säga att crafting-systemet i det här spelet är lite svårt. Men det är sjukt smart också. Ja, och det är coolt på något vis. Det är lite annat liksom. Ja. Fram med pilbågen och leta kaniner. Vad är det blåa? Kom vi fram till nu igen på höger sida om magsäcken där? Jag tror att det är hur man mår på något sätt, för om du kollar, har du inte hela blå så går bara din energy upp till det där stället. Ja, just det. Ja, men det måste vara energi då helt enkelt. Ja. Ja, det är det nog. Jag drack Coca-Cola nu och den bara tjoff. Nu blåser det i träna. Jajamän. Hur kommer man upp för repet i träkorgen då? Där nere får man sikta. Är det i marken? Jag måste hitta en kanin här, känner jag. Här kan man spara också. Ja, just det. Sova och allting. Och så kan jag ändra färg på den också. What? På huset, så att du vet. Jag ändrar den till röd. Jag tror på R där. Jaha, så menar du. Ja. Nice. Vem, så ser man vem som är vem typ. Ja. Om man nu vill ha det så. Ah, man faller fortfarande. Ah! Nej. Ja, jag är här nere nu. Vi måste ha en till på högersidan. Ja. Skräms. It's only me. Oh, nu var den klar. Vi ser om man kan åka ner från repet här nu sen. Vad snyggt. Nu borde du ju inte ramla. Nej, nu funkar det. Tack och lov. Snyggt. Lampan. Jävla skull lamp. Nej. Jag är väl inte jättesugen egentligen. Nej. Se om vi kan göra en hängbro här emellan. Ja. Vi borde ju göra någon så här trap contraption här ute på fältet och locka hit zombies så att de går in i
trap. Kolla. Snyggt. Nu kan vi klättra ner här från denna med. Ah, grymt. Men ja, zombie traps här uppe, ja. Det var det du sa, va? Japp. På själva fältet här. Ja, inte alls någon dum idé. Fast jag har fortfarande inte sett någon här uppe, alltså. Nej, det är sant. Men du var här, vi kom igår väl efter att du varit i grottan? Jag tror det. Nej, det var från andra hållet. Över vattnet. Var det? Ja, det var det när det var så jävla mörkt. Ja. Så har vi tur så är det här en platå där de inte kan komma. Ska vi se vad vi har. Där har vi Tree Bridge. Och sätter vi den då? Här uppe behöver vi lite lampa med ju. Ja. Nu kan gärna ta en sol också. Det också. Vi kan ju sova när vi vill. Ja, just det. Det är ganska. Det är en ceiling skull lamp här sen. Tänder lampa. Yeah, boy. Sköt ett rådjur i huvudet så han springer runt med en pil i örat. Snyggt. Min energi är jättelåg. Undra om det är för att man är hungrig då kanske. Det är väl inte omöjligt kanske. Ah! Det var du. Hallå! Jag ska äta lite blåbär. Vi har massa blåbär. Där är ju anka point. Nu, nej, aloe veran är inte klar. Jäklar vad den tog tid att växa. Nej, det går inte att fästa det i detta huset alltså. Kan vi bygga en plattform bredvid då? Ja, det var det jag funderade på. Tree platform måste sitta under, va? Ja. Måste den. Då är ju den lite förstörd. Så det är som tusan här nu. Ja, mig med. Kanin. Var hittade jag plattformen? Där. Det är bara att den måste bli så jäkla hög med. Ja. Vänta, det går att se om det går förresten. För hängbron fäster i vissa grejer. Okej. Okay. Om den, ja, den funkar det till. En sån plattform. Ja. Borde du gå över till den andra där borta? Så. Nice. Många stockar får du plats på en kälke? 12 tror jag. Tror jag. Ja, det måste vara för jag låg 2 bredvid. Nu är det 16. Eller 14 utav 16.
finns massa logs här borta. Någonstans. Ah, här är zombies! Monster! Monster! Hjälp mig! Jag ser dem kanske. Jag ser där. Går de. Okej, de kunde komma hit. Ja. We are not safe. Jag ser inte dem just nu. Ja, de är rakt framför mig. Där springer de. Långt borta. Charge! Do we? De är bara två ju. Det klarar vi. Host not responding. Oh, jäklar, du... En till på dig. Ja, jag ser han. Oh, lag. En är jättelåg. En är springer. Don't let him get away! Okej, han löpte verkligen. Ja, det gjorde han. Han lär ju komma tillbaka. Jep. Och en raccoon. Jag har inte sett innan. Miss. Got him. Nice. New animal discovered. Var parkerade jag vagnen där? Får du lägga han här? Nej, jag lägger honom framför. Det vore ju coolt. Jag tänkte göra en hel kart med Det är så noj på den sista som sprang iväg. Ja, lite. Burn, baby, burn. It's going for now. You dance and I hide. Nej, det funkar inte. Det går inte. Nej. Vad är det? Säg inte sådär. Hör du inte hjärtat pulsera? Jag hör någon morrar. Ja. Åh, jäklar, det är så stor! What? Det är så stor, vi hittade en grotta igår. Nej. Den där kommer vi inte kunna ta. Skämtar du eller? Vi gör den här. Har du dynamit eller? Ja, det har jag ju, men... Ska vi testa? Vågar vi? Jag vet inte. Kan man... Och flare har varit nice. Fick han? Nej. Nej. Nej, nu kastar jag dem utan att tända på också. Oj, man kan fälla träd med dynamiten. Ja, nice. Åh, jäklar, den springer. Den springer, den är snabb nu. Jaha. Nej, vi kommer dö. Skägget. Åh, så kom ett rådjur. Jag har fått in rätt mycket träffar på den. Ja, han har många pilar i. Han faller! Han faller! Yes! Nice! Uff! Den, det var den man kunde sätta på sig, va? Ja. Creepy armor. Why not? Ja. Jag gillar att... Farma träd med dynamit. Ja, det var ju smidigt. Det bara försvann. Ja. Men shit, att de börjar komma hit nu alltså.
We're screwed. We are screwed. Käk här. Ja, den var klar. Ja. Nej. Nu ska vi testa hängbord. Jag grillar lite ödlor här som är snart klara också. Nice. Oh, de fick man mycket mat av. Ja, har vi hängbordet? Nice. Den är rejäl. Ja, det är den. Fast inte så många logs ändå. 39. Ja, det var inte så farligt. Tog du inte med dig vägnen? Ja, jag trodde du hade gjort det. Jag såg den inte. Den stod den kanske? Nej, den står där borta. Du ser den lila flaggan typ. Ja. Akta dig, akta dig, oh my god, oh my god! Jag trodde att det var du! Åh, bror, spring! Oh my god! Är det jag? Skänket! Jag gömmer mig i vattnet. Och den kommer mot dig, den kommer mot dig! Aj, jag sitter i vattnet. Jag tror inte den kan gå ut i vattnet. Nej, det är sant. Jag gömmer mig här också. Jag har pilbåge. Kasta en dynamit på honom. Oh! Sköt den i... Och den är så jävla snabb, alltså. Ja. Där ska jag försöka. Alltså jag har träffat den jättemycket nu med pilar. Kanske gick för långt där alltså. Japp. Fast den tog damage. Den vart i helvete. Ja, vi fick den. Nice. De där börjar komma hit nu. Fasiken vad de låter med. Ja, men den där, jag märkte inte ens förrän den stod bredvid dig. Nej, tack. Inte jag heller. Oh, och mitt på ljusan dam. Ja. Fan gick det till? Åh, oh, jag bajsade ner mig lite tror jag. Här tänkte vi liksom, nej men det här kommer inga zombies hit. Nej, nu är det lugnt och skönt, nu är det dag. Mutant. Så nu har vi, kolla det är ju snyggt med det är coolt. Jäkligt coolt. Nu har jag hämtat vagnen med. Jag kan kunde den där komma hit utan att vi märkte det. Nej, jag vet inte. Var kom den nivå? Ingen aning. Nu kommer man ju stå och titta i ryggen hela tiden, känns det. Ja, och de där är så jäkla äckliga också. Ja, de är vidriga alltså. Jag har ingen dynamit kvar för jag... vågat jag bara gå på med yxa liksom. Men det borde ju gå att bygga någon typ kista eller någonting där man kan förvara dynamit och sånt där. Eller lägger man tycker, det? Ja, explosive någonting ja, fanns. Ja, det fanns ju explosive rack. Ja, precis. Just. Vad heter den? Nej, det är en till. En Big Mama. Den där kommer inte vi kunna ta. Det där är en sån här vi mötte i... Ja, men sluta. Ser den? Ja, jag ser den. Och det var den där som Kevin sa att vi skulle undvika till och med. När vi var fyra, ja. Ja. Alltså, vad fan. Men jag tror vi kan hämta lite logs. Den är ändå rätt långt borta. Ja. Den går med logs. Den är rätt slö, men vi får hoppa ner i vattnet bara om du kommer hit. Shit, vad äcklig den är. Så länge det är dag så tycker jag det är rätt lugnt. Ja. Om de inte jagar ändå, då kan man få lite panik. Lite då. Tror jag att den inte ser oss, den går bort igen. Mm, mycket bra. Den bara scoutar eller något. Ja. Jag håller lite koll på det.
Ja, jag med. Försöker jag ibland. Men som sagt, den är rätt slö med. Vart kommer de? Det måste ju vara en grotta där nere eller en bas. Nej, känns ju så. De bara dyker upp. Jag var han som kom iväg. Han hämtade allihop. Ja, undrar om det finns någon sån mekanik. Ja, men det tror jag. De är ju smarta liksom. Ja. Deras AI är helt fantastisk egentligen. Ja, verkligen. Riktigt bra alltså. Just det där att de stannar till framför en och kollar vad man gör. Ja. Håller koll på en och att de springer och hämtar varandra och sånt. Ja. Det är fullt nu på den här. Ja, det var det. Du vet sen att det finns flygande monster också. Nej. Nu vet jag. Tack för upplysningen. You're welcome. Nu är det nära då. Ja. Joker! Vilket håll faller den på? Åh, uppåt. Det verkar ha gått härifrån. Vi hoppas det. Och det är bara två kvar. Ja. Nu så. Woho! Nice. Nu ska bygga staket här efter den här vägen också. Det här är ett bra dynamit ställe. Man kan stå här och kasta dynamit. Jag måste kolla en grej. Det var så jäkla efter de gick. Jag hade sökt inte. Men vi har kommit en bra bit på vägen. Oh ja. Tack så jättemycket för att ni har kollat på avsnitt nummer 2 av The Forest. Glöm inte att kolla in Skäggets kanal också. Skäggfobi, den kommer stå i beskrivningen. Så hörs vi i nästa avsnitt. Ha det gott, hej!